Så sätter vi dig i. Jättebra, ni är hjärtligt välkomna allihopa till denna torsdag morgon. Vi ska skapa en riktigt bra start på dagen och få påfyllning och insikter som räcker långt bortom idag. Den här seminarierna har vi valt att spela in som ni märker och vi lägger upp dem på en YouTube-kanal. Ni får länken i slutet på det här seminariet och den kommer också ut i mail vi skickar ut under dagen idag. Så om ni missar imorgon till exempel så kan ni titta på inspelningen istället. Hur många är vi här idag? 130 personer ungefär. Det är ungefär 100 som tittar på inspelningarna även på YouTube. Så att det är jättekul att vi har ett växande community. Vi gör som igår hörni. Ge dig själv en klapp på axeln. Just nu. Varsågod. Ser vi på kameran. Alla klappningar på axeln. Varför då? Jo, för att du väljer att starta din dag på ett lite annat sätt än vad man kan starta sin dag. Det är rätt att bara ramla in i allt som finns att göra en dag. Och plötsligt är klockan 11 och sen är det lunch och man vet knappt vad tiden har tagit vägen. Här vill vi något annat. Vi vill stanna upp en stund, reflektera och tänka till och bygga kapacitet. Alltså kraft och förmåga att ta livet i en riktning som du trivs med. Hur känns det att vara här idag? Skriv i chatten, bara spontant och det får kännas precis hur du vill. Men jag är nyfiken, hur känns det? Och vara här idag på morgonen? Skriv i chatten bara 2-3 ord. Vilken känsla sitter du med just nu? Taggad, skönt, bra, lite trött. Allt är möjligt, väldigt nyfiken. Nöjd. Solen skiner ju, bra och lugn. Första möte jag hinner vara med på, taggad. Så värdefullt, intressant, trött. Och det man får kännas precis som du vill. Känns det stressigt så känns det stressigt. Känns det ledsamt, känns det ledsamt. Känns det trött så känns det trött. Det finns en väldigt kraft i att bli närvarande som människa. En närvarande människa har mycket högre kapacitet än en människa som är splittrad och frånvarande. Så gör vad du kan för att notera vad som är närvarande. Nu är jag jättenyfiken och Monica säkert också jättenyfiken. Vi pratade om det innan. Vad har hänt sedan igår? Ni som var med igår fick ta ställning för någonting du ville med din dag igår. Ett resultat av något slag som du tog dig an att skapa. Det kan vara på jobbet, det kan vara utanför jobbet, men någonting som skulle tillföra värde till din dag. Och ni fick gå ut i breakout rooms lite snabbt. De funkar sig och så de där rummen för många kom inte riktigt in. Men du fick i alla fall tänka till på en sak som du bestämde dig för att det här ska jag se till och få gjort idag. Skriv i chatten nu ni som var med igår och ni som inte var med igår. Ni kan bara läsa i chatten under en minut. Vad hände igår som en funktion av att du bestämde dig på morgonen? Men att det här, det ska jag ställa händer idag och vara med på seminariet igår. Så vad hände i din värld igår som en funktion av att du var med igår morse? Vet att de mejlloggen med 70%. Utkast på offert. Jag lyckades bättre än förväntat. Jag la in en annan växel av energi hela dagen. Blir gladare och lugnare på jobbet. Jag prioriterar tydligare. Kommer nästan i mål med bygglov. Kom hem från jobbet tidigare än vanligt. Jag fick gjort det jag behövde. Kanon! Så det blev för vissa av er resultat utifrån att du bestämde dig för någonting på morgonen. Det här pekar mot en intressant princip vi jobbar med i vår metodik. Och jag ser någon handuppräckning här. Vi kommer inte ta frågor eller kommentarer till klockan 9. Men vi kan stanna kvar efteråt och ta frågor och kommentarer när seminariet är slut. Vi behöver hålla tiden för vår agenda. Så gärna frågor, men efter klockan 9. I vår metodik så pratar vi om 4 stycken steg för att gå från stressad slitvarg till stressfri ledare. Och vi pratar om ett skifte i kapacitet. Från lägre kapacitet till högre kapacitet. Vad är kapacitet för något? Jo, det är den klarhet du har, den kraft du har, den frihet du upplever att agera i linje med dina intentioner. Metodiken har 4 steg. Vi pratade om steg 2, 3, 4 igår. Idag ska vi prata lite kort om steg nummer 1. Och det döljer sig flera olika, närmare bestämt 4 distinkta
perspektiv under det första steget. Men rubriken är Commit to your transformation. Det är här så mycket personlig utveckling går fel redan från start. Därför vi försöker oss på förändring utan att ha ett commitment på plats. Vi försöker utveckla oss själva utan att ha tagit ställning för en utveckling. Vi har också en identitet som ställer till det för oss. Det ska vi prata om i slutet på seminariet idag och ännu mer imorgon. Men vad du gjorde igår var ett svarade på frågan, vad vill jag idag? Och den frågan är svår nog. Ja, men vad vill jag egentligen? Om jag skulle göra en grej idag som skulle kännas riktigt bra idag. Men vad vill jag egentligen? Jag tänkte i morse och kliva lite så här. Jag tänkte, ja, men om jag kunde hinna med en promenad med min jättegoda hund som är 11 månader på förmiddagen. Det skulle vara kanon, men det går väl inte. Och så tittar jag runt lite och sa, om det kan ju faktiskt. Från 9.05 till strax för 10 så kan jag komma ut på en rejäl promenad innan jag möter klockan 10. Det är jag ställning för. Så du klurade ut vad du ville, men sen gjorde du ett commitment kallar vi för. Eller gjorde ett åtagande. Och det här är något vi människor egentligen vet, men som vi glömmer bort i vår vardag. Och det är att det finns två sätt att använda vårt språk som människa. Vi kan beskriva en verklighet eller vi kan ta ställning för en verklighet. Vi kan beskriva vad vi vill, vad vi hoppas, vad som vore bra, en ambition vi har. Att vi verkligen borde, skulle ju kunna kännas bra. Eller ska vi ta ställning, göra ett commitment till någonting? Det där är två olika världar där den ena världen inte ger särskilt mycket resultat. Jag vill verkligen, jag borde verkligen, det skulle ju kännas bra. Alltså jag har ju en ambition att komma ut med en promenad på hunden på morgonen. Det skulle göra mig gott att göra det. Ja, det skulle vara så roligt. Jag har tänkt jättemycket på det där, vet du. Jag har lagt en plan. Det står på min to-do-list. Jag skickade honom ett mejl om det igår. Vi hade möte om det förra veckan. Vi har pratat igenom det där ordentligt, vet du. Men det där är på gång, vet du. Har en radda med uttalanden som används i väldigt mycket bolag av individer som i och för sig vill väl och har en ambition, men det händer liksom inget. Verktyget och nyckeln är att skifta från ett beskrivande språk till ett skapande språk. När du deklarerar någonting, det vill säga tar ställning för någonting, eller gör ett åtagande för någonting, eller gör ett commitment. Alla de orden betyder samma sak. Du deklarerar något som ska ske framåt för att du säger det. Punkt. Det här ska bli den bästa semestern vi haft. Om någon säger så. Det här ska bli den bästa semestern vi haft. Är det en beskrivning av en semester eller ett ställningstagande för en semester? Ja, det är ett ställningstagande för en semester. Och den här dagen, den är jättekörig och det kommer bli så stressigt. Ja, bra, grattis. Du tog ställning för att det blir en kör idag och att det blir en stress idag. Så två frågor nu. Ska ni få gå ut i breakout rooms kort idag och prata alldeles strax? Första frågan är, vad vill du idag? What do you want? Vad vill du? Om du skulle tänka på en grej som du skulle kännas, det känns jättebra. Vänta nu vad som gjorde 70% av inboxen igår. Jag tar de sista 30 idag, vet du. Går hem en tom inbox. Det vore ju kanon. Jag vill gå hem i tid. Jag har extra bra lunch idag, känner jag. Jag vill verkligen kalla till den där workshopen som aldrig blir av. Nej, jag vill sätta ner foten nu och begära ett möte med min chef. Och få vad mitt uppdrag är förklarat för mig själv. För jag jobbar med väldigt oklara förutsättningar. Jag vill bara ta en halvtimme och snacka med mitt team. Jag vill inte höra hur de har det. Det finns massor med saker du kan vilja som skulle tillföra värde till din dag. 10 sekunder. Vad vill du ta ställning för idag? Bra, nu är ute i breakout room. Vi har 2-3 minuter. Det blir väldigt kort, så tänk 30 sekunder per person. Dela med lite de andra i ditt rum. Vad tar du ställning för att skapa idag? För att det är någonting som du vill. Varsågoda. Klicka på knappen och joina ett breakout room.
Och jag ber dig faktiskt hitta lite fokus nu. Kan mjuta Monica, är jag beredd? Nej, det var bara jag slog på inspelningen. Bra. När du nu skriver i chatten, gör det med lite medvetet fokus, hörni. Det här är mitt ställningstagande för idag. Det är ingen förhoppning, det är ingen bra idé. Det är inte något jag bara vill, utan något som jag har tagit ställning för. Så skriv i chatten, vad tar du ställning för att skapa för resultat idag? Som en funktion av att ha tänkt till nu och varit här på morgonen. Så skriv i chatten så får vi se vad som kommer att hända utifrån den lilla stund av ställningstagande vi har. Jag läser lite blandat här. För er som kanske sitter till så ni har svårt att se chatten själva eller sådär. Generera nya idéer för kunder och boka samtal. Stämma av en offert. Att inte stressa utan njuta av dagen. Ta en lång promenad. Skapa egen tid för reflektion. Gå klart en säkerhetsskyddsutbildning. Wow, Anna, kanon. Jag ska stänga fler saker än jag startar. Lyssna på den. Jag ska avsluta, stänga, knyta ihop alltså fler saker än jag startar nya. Och springa på lunchen. Ta fram utbildningsunderlag. Idag ska jag gå från jobbet klockan 16.30, säger Barbro. Det är en väldig skillnad på att ha det som en förhoppning, hörni. Eller som ett commitment. Har man ett commitment på plats, då är man ute ur dörren 16.30, punkt slut. Så bra, Barbro. Se fram emot att höra imorgon hur det gick. Det finns en väldig kraft i att vara ärlig och säga sanningen om saker och ting. Det står ärligt talat under vår logga. Det kanske syns dåligt där, men den har stått där i 22 år sedan jag startade bolaget. Ärligt talat saknas ofta och är ett av de fyra grunderna i att committa sig till sin transformation eller till sitt skifte. Så det finns en ohygglig frihet också i att säga vad man inte har ett commitment kring. Jag lovar, många av er på samtalet är överkommittade. Ni har tagit er an för mycket saker och era åtaganden är mycket större än er kapacitet. Och det blir inte kul. Det blir slitvarg av det ganska snart. Så det finns kraft i att ta ställning för saker och ting. Men kraften i distinktionen mellan skapande språk och beskrivande språk ligger mer i att säga sanningen om jag har ett åtagande eller inte. Det är ohyggligt befriande också att våga säga sanningen om saker man egentligen inte är åtagen om. Bra, så det var dagens första del kring distinktionen commitment. Ett av grunderna som gör vårt jobb med människor så kraftfullt för att vi jobbar med människor som har ett commitment. Nu vill jag ta en liten stund idag och prata om någonting som förklarar varför det är så svårt ibland att skapa utveckling för sig själv. Man tycker att man verkligen vill något. Man tycker att man verkligen har committat sig. Man tycker att man verkligen försöker och gör sitt bästa. Men ändå blir det inte av det där man har tänkt. Så idag ska vi introducera ett perspektiv som vi kommer dyka lite djupare i imorgon. Och som tål att klura på lite grann. Men som när det klickar i är ohyggligt kraftfullt. Vi människor kan inte bara ta ställning för vad vi ska göra för något. Vi kan faktiskt också ta ställning för hur vi vill vara. Till och med vem vi vill vara. Så, vi ska ta och göra så här att jag ska dela min skärm här. Och rita lite grann. Jag ska prata om någonting som jag kallar för identitet. Monica, du får hojta till om något inte funkar här. Vi tänker oss så här. Funkar bra. Person, vi kan tänka oss att det är du, mitt i livet. Eftersom vi pratar om slitvargar, mycket att göra. Ta hem jobb, mindre fritid än man vill. Man känner, ska det vara så här? Nu är det oktober. Det är 10 veckor till jul eller något. Mörkare och mörkare. Jag tänkte jag skulle ha andra ambitioner i höst, men det har i alla fall inte blivit av.
Man har en bild om det skulle kunna vara så här. Jag skulle kunna vara mer stressfri. Jag skulle kunna stå på en annan plats i livet och känna det är mer uppåt. Här pratar vi om slitvargen. Här pratar vi om den stressfria ledaren. Problemet är att vår identitet ibland kommer i vägen. Identitet, ett bra annat ord för det är självbild. Vi har en bild av oss själva. Identitet, om man slår upp det, så roten till ordet eller rötterna i ordet betyder ungefär någonting i stil med sätt att vara oförändrat över tid. Sätt att vara oförändrat över tid. Det vill säga, en identitetsjobb är vad då? Jo, det är bestå. Din identitet vill vara och fortsätta vara som den är. Ni vet, man pratar så, han är helt identifierad med att vara hockeyspelare. Man är hockeyspelare i allt man gör. Och är det en dag man inte kan spela hockey så blir det livskris. För ens identitet är jag är hockeyspelare. Vi har naturligtvis flera olika aspekter av vår identitet. Men problemet är att vår identitet strävar efter att bestå oförändrad. Och vara lika stor som förut. Inte större. Jag är alltid så stressad, säger folk. Och deklarerar en identitet vars jobb är att bestå. Jag får aldrig ihop det, säger folk. Och deklarerar en identitet som har som jobb att bestå. Jag får aldrig ordning på saker och ting. Självbild, identitet, dess jobb är att bestå. När vi sen försöker oss på en utvecklingsresa. För att vi vill och vi kanske också har gjort ett commitment. Vi försöker verkligen. Så börjar vi resan och vi ser viss utveckling. Men vår identitet drar oss neråt. Och vi kämpar på och vi kämpar på. En deltagare i ett program sa en gång att jag känner som att jag springer med ett gummiband fastknutet i livremmen. Och gummibandet sitter fast i väggen bakom. Och jag kämpar och kämpar och jag stretar och stretar. Och det går bra, jag gör framsteg. Men så är det som att gummibandet drar mig tillbaka igen. Och det jobbiga är att ju längre jag lyckats springa, desto hårdare som jag är tillbaka. Precis. Det är din identitet som håller dig kvar. Med en dold självbild ofta. Som inte är transformerad. Så första steget i vår metodik är att kommitta sig på härlig svengelska att ha ställning för en transformation. Och en transformation är ett skifte från ett sätt att vara eller en nivå av resultat till en annan nivå av resultat. Vad är lösningen här nu då? Ett förhållningssätt i alla fall. Och vad som ibland blir en otroligt kraftfull lösning och en otroligt stark transformation är att göra ett commitment och ta ställning till den identitet man vill vara här och nu. Hur går det till? Jo, det sker genom ett ställningstagande och en deklaration. Kraftfullast i ett community av andra personer som också står för att vara någon med mer kapacitet än man redan har. Ett kort exempel från en av deltagarna i ett av våra program helt nyligen som fick sitt första jobb som chef. Jag förstod det i alla fall som att det var första chefsjobbet. Hon var väldigt duktig, kompetent, hade gjort jättebra jobb som projektledare och annat. Och hon klurade på, oj, ett chefsjobb. Nu ska jag vara chefsansvar för en grupp personer. Och gamla självbilder klickar i. Vad ska jag ha för målbild som chef? Och så pratade vi om, ja, vem vill du vara som chef? Vad skulle vara en identitet eller en självbild för dig som vore tillfredsställande redan från dag ett?
inte som ett mål att uppnå, utan någonting du är tillfreds att vara varje dag. Och då klickade och hon sa så här. Det här törs jag ju knappt säga, men den jag skulle vilja vara. Det är den bästa chef de här personerna någonsin har haft. Men det kan vi inte säga, för jag är inte gammal självbild. Jag sa, det är klart du kan säga det. Ni vet, man hör om det finns en autenticitet bakom uttalandet. Eller om det bara är en grej man drar till med. Den här kvinnan var väldigt autentisk, för hon hade verkligen ett ställningstagande för att om möjligt vara den bästa chefen för de här personerna som de någonsin hade haft. Så hon tog ställning för det. Jag ska vara den bästa chefen de här personerna har haft. Är det ett löfte att man lyckas varje dag? Nej. Är det ett löfte att det kommer gå galant från dag ett? Nej. Är det en försäkring om att man aldrig kommer göra misstag? Nej, men man förhåller sig till sig själv som att jag har tagit ställning för att vara en riktigt bra chef. Så bra att det är den bästa de någonsin haft. Om du har den identiteten, den intentionen, det ställningstagandet, så börjar världen te sig annorlunda. Folk kommer till dig med problem och du relaterar till dem från att jag vill vara den bästa chefen. Jag inte bara vill, utan jag är den bästa chefen. Jag förhåller mig som, jag gör mitt yttersta för den bästa chefen personen har haft. Och är det så hör man andra saker. Man uppträder annorlunda. Man släpper metoder och recept och sånt där annat satt åt än att man borde göra som chef. Och man börjar lita till sig själv. Och vad menar naturlig, autentiskt, äkta med människor. Och när folk har chefer omkring sig som är autentiska, naturliga och äkta, så har de bättre chefer. Chefexempel var bara ett exempel. Du kan skapa nya sätt att vara på väldigt många olika sätt. Men det är två saker du ska ta med dig från idag. Det ena är skillnaden mellan commitment och att bara ha en bra idé. Eller ha ett önskemål eller ha en liten ambition. Nej, när du gör ett commitment där du skiftar faktiskt vem du är och hur du förhåller dig till din dag. Två, om du inte skiftar perspektiv på dig själv så är det svårt att få till en utveckling av dig själv. Om du bara jobbar med beskrivande språk så måste du skapa alla resultat först och sen börja beskriva alla bevis du har på hur du är. Du kan använda ett skapande språk och ta ställning för att vara på ett visst sätt och utforska den resan. En ny identitet händer inte som en funktion av allt du gör och åstadkommer. Den händer också som en funktion av vad du tar ställning för. Och vi människor har en möjlighet att ta ställning för vem vi vill vara. Inte bara för vad vi vill göra. Så med det får vi knyta ihop dagens seminarium. Jag kommer fortsätta prata om identitet imorgon fredag. Och imorgon fredag är du supervälkommen. Kan du inte vara med så lägger inspelning på YouTube-kanal som Monica nu lägger en länk till eller har lagt. Där kom de om, jättebra, även på min chatt. Du är supervälkommen att bjuda in andra till att vara med imorgon. Personer som du tror skulle ha värde av det här. Familjemedlemmar, kollegor, folk du känner. Ge dem länken. Eller be dem titta på min LinkedIn-profil. Wilhelm Hast på LinkedIn finns länken där man kan anmäla sig till seminarierna. Det ligger också länkar vid YouTube-filmen där man kan anmäla sig. Hur många skulle vara nyfikna och förmodligen delta om vi kör fler seminarier nästa vecka, skrivit jag i chatten. Du tycker det har varit bra, du kommer gärna tillbaka nästa vecka om vi fortsätter. Några stycken. Precis som vi fick ett jobb nästa vecka. Vad roligt, jätteroligt. Det är okej. Du, vi gör så här att vi hade tänkt köra en vecka. Men det har varit sånt intresse och vi tycker det här är väldigt kul också. Så vi kommer inte ha varje dag nästa vecka. Men vi kommer ha åtminstone 3 dagar nästa vecka. Och imorgon kommer vi tillbaka och berätta vilka dagar det blir. Vi har andra åtaganden nästa vecka. Så vi behöver få ihop vårt pussel.
Och det kommer vi berätta om imorgon. Vad händer nästa vecka? Och jag kommer också berätta imorgon om någonting som kommer hända veckan därefter. När vi kommer utöka möjligheten till påfyllning med timslånga seminarier och annat. Som jag kommer... Ja, David. Förlåt, jag måste bara säga det. Ja, David. Det är ett commitment. Jättebra ja. Kommentar. Jättebra. Jo, Monica och jag committar oss till att leverera 3 stycken morgonseminarier nästa vecka. 3 stycken. Vi återkommer till vilka dagar det blir. Perfekt. Bra ni. Tack för er uppmärksamhet. Lev era och våra ställningstaganden under dagen. Så ses de som kan i Monbitti och fortsätter resan från stressad slitvarg till stressfri ledare. Åtminstone från en nivå av kapacitet till en ökad nivå av kapacitet. Så vi slår på mikrofonen allihop. Eller håll ner mellanslagstangenten, slår också på mikrofonen. Så säger vi ett gemensamt hej då. Så hej då allihop. Tack för idag. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej, jag tänkte bara säga en sak.